Ingen jävla ju faktiskt inte. För att, ja, han hade bra däck eller vad. Nej, det var en bra BMW som han gjort här. Nu kommer Brad här. Ja, nu kommer Moppeligan här borta. Ja. Ja. Jag blir rörd, bra. Jag blir ledsen. Ja, nej, jag gråter inte, gör jag inte. Men vi ska se här. Donken, next. Woo!
Grävling. Vingar väl till koppen då? Nej. Men för fan, det ser ut som att du var 10 år. Han har ju gått sådär jättelänge nu. Nej! Ja, så bra. Undrar vart det är han?